Det långsiktiga målet för SV är att 2020 vara det studieförbund som når och engagerar flest människor. Förbundsstämman har därför antagit en strategisk plan. Utifrån folkbildningens utmaningar har vi identifierat 5 prioriterade områden. Med gemensamt strategiskt arbete kan vi göra skillnad. 1. SV ska fortsätta att vara en kraft lokalt och prioritera våra grund-, medlems- och samverkande organisationer. SV ska också ifrågasätta normer och omvärdera engagemangets uttryck och form för att passa samtidens digitala kanaler. 2. Vi behöver utveckla hur vi når nya deltagare redan i ung ålder och får dem att göra skillnad och skapa mening för sig själva och andra. Det innebär att vi måste möta unga människor i den miljö och livssituation de befinner sig i. 3. SV ska bejaka mångfalden i Sverige genom att skapa fler mötesplatser för kultur och folkbildning. Ta tillvara på det engagemang som finns hos invandrade personer och rekrytera personal som avspeglar mångfalden i samhället. 4. Vi ska öka delaktigheten i kulturlivet för personer med funktionsnedsättning och stärka varje individs självbestämmande över vardagen, såväl politik, vardagsrutiner som fritidsintressen. 5. Seniorer är en kraftigt ökande samhällsgrupp med enorm erfarenhet. Vi bör uppmuntra denna grupp att öka sitt engagemang, bland annat genom att erbjuda kunskapsinlärning och mötesplatser. Genom den strategiska planen ska vi bygga ett SV som kan uppnå 2020-målet tillsammans.